och välkomna till en helt ny video i min kanal. Idag ska vi köra Escape the Cap Lobby. Jag körde redan faktiskt en liten bit av den här lobbyn. Bara början. Men jag tänkte liksom, jag vill köra en till lobby kanske, men jag tänker inte riktigt recorda den. Men nu vill jag recorda den. Det är typ tvärtom vill jag göra nu. Men vi kollar. Climb up this cup and let's get out of here. Är vi redan klara? Lobbyn. Och här var vi, här. Okej, okay, var här? The creator of this game has run out of ideas. Jump over the red lasers, I guess. Nej! Varför har han hade det för Robin? Cupcake, Robin. Jag visste att han hade det. Ah, okej, okay, bra. We just got eaten by a donut. We have to escape. Vad är det här? Jag vill pretty kolla runt om liksom. Det där är faktiskt ganska galet. Ja, man kan klättra här. Only three pieces of dough can hold you. Några kan inte hålla mig. Ni vet vi nu. Inte den. Det är den där. Den. Jag vet inte ens om det var rätt. Jag vet inte ens om det var rätt. Jag vet inte ens om det var rätt. Okej. Den, då tar vi den. Inte den. Jag tror att det är längst till vänster, längst till höger. Vi testar längst till vänster här. Längst till höger. Nej, okej. Vänster, vänster, längst till vänster, vänster, vänster. Vi gör så här då. Här. Det där var rätt! Det var rätt! I kawaii unicorn on YouTube also hope I can escape this donut. Oh! Det där... Hur ska jag kunna klara det där? Hur? Berätta mig, hur var... Okej, på riktigt. Jag... Det där är svårt. Det där är svårt. Hoppa. Va? Hur? Ska jag ens klara det där? Hoppa. Ah, där. Jag ser den där portalen eller vad det är. Hopp. Nej. Okej. Hoppa. Vi är inne i portalen eller vad det är. Oj. Phew, we got out of there. Now jump on this tee and let's escape. Ah! Vad var det där? Fråga inte vad det där var. Jag fyller inte året då. Hopp. Då går vi här inne. Ska jag hoppa i den här? Jag vet inte. Då måste vi gå och avoida de här. Och jäklar, det här är lite svårt. Hoppa här. Okej. Almost there, just wait for the lift to come. Okej. Okay. Jag väntar. Starbucks coffee. Just det här var jag började jobba in förresten. We've done it. Check out Yusk profile for more games like this one. Okej. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Allsammans, vi har kört Escape the Cafe och vi kör lite mer lobbies i min kanal. Tills jag inte vågar. Och glöm inte bort att gå in på min Roblox profil TGR452. Kolla mig upp Epic Game konto nu ska jag. Och vi ses i nästa video. Hej då!